5103, beräkna arean av kvadraten respektive rektangeln, arean bara. Okej, okay. Så ska vi A då. Kvadraten är, arean på en kvadrat är A multiplicerar med A eller A upphöjt till 2. Så har vi 2 multiplicerar med 2 eller 2 upphöjt till 2. Så får vi 4. Pratar vi om centimeter så det ska vara kvadratcentimeter. B, rektangeln, så har vi arean är lika med basen multiplicerar med höjden. Basen är 1,5. Multiplicerar med basen, höjden är 2. Så har vi 1,5 multiplicerar med 2 är 3,0 kvadratcentimeter.